Maxime. Hey, Ian. Max Team is wrong. Det gick inte att se på de här programmen. Man måste logga in och... Fan, så stänga av. Och så råkar jag stänga av också. Smart, så råkar jag stänga av. Google Chrome. Tutti. Fasen också. Vad är det sådär? Katsamo. Jag vill se på MTV3. Kan man gå in på kostar och så logga in och skapa konto då. Logga in. Står jag så vill jag finna min finska. Kom igen. Klipp it. Otiset. Och Helmas program. Otiset är nyheterna. Det var Simon. Jag ser ju. Jag vill kunna se. Jag ska kolla på Nelonen då. Nelonen. Rodo. Nelonen. Se på Nelonen. Den kan han. Vad är det här? Rodo plus. Och så loggar jag. Det går inte att se på Nelonen. Och så loggar jag in på allting. Why? Varför har jag in? Det här har jag in. Låt mig säga. Hero. Liv. Jim. Nämligen. Jim. Det är också... Jag måste lova. Rotoplus. Jag går inte och kollar på det. Fan, jag måste logga in och grejer. Ska på konto när jag ska få betala. Lasten och Roto. Jag kollar på Moomin där. Jag söker på MTV. MTV3. MTV. MTV. Kolla mig. MTV, kolla mig. Se vad kommer det någonting. På den kameran då. Och här har vi. Aino Haile. Vad är det? Fiji. Söt tjej, kolla här. Sin busa grej. Det funkar. Fötter! Ja, det var inget. Vad för ljud var det? Vad är det då? Det är reklam. Reklam. Mitä sä näkisit niinku itsesi tavallaan? Söpöt itte. Eikä läsi näkisit. Joo, kyllä mä näkisin. Hän on se po. Ah. Kolla finska TV-kanal. Näpä näytät. Åh, fin tjej. Åh, fin tjej. Åh, söt tjej. Åh, söt tjej. Söt tjej. Fin tjej. Åh. Vad söt fin tjej. Åh, mamma har fan. Det är nog finska. Finska. Motsvarigheter till. Moderatur. Ja, men du ska se. Åh, fin tjej. Haffene. Nå ja, haffene. Kille. Joo, miksi et kelpaa? Mä en ymmärrä edelleenkään, miksi on sinkku.
Tässä on mikään sokeettu, niin on se. Se kolon, se spiellä hän on. Ja mä sanoin, että filmenä spiellä. Kyllä. Filmenä spiellä. Ja vloggen är spelad. Vloggen är spelad också. Så vi får se lite GTA. Så vi får se lite GTA. Se lite GTA online. Så får ni se lite GTA. Så får ni se lite GTA online. Bus. Ja. Så var det. Så var det. Där. Kolla här. GTA online. GTA joining online så där. Ser ni vad jag ser? Joining online så där. Zooma in lite. Joining online. Där var Hannah Montana och där var, vad heter hon då? Vanessa Hudgens. Och GTA Online. Kolla, GTA, ja, det är mörkt. Precis som här. Här ute är mörkt, kolla. Och det är mörkt här också på GTA också. Vilket sammanträffande. Sist regnade det på GTA. Och då regnade det här också. Ute. Jag ska filma lite här. 6 minuter, 7 minuter, 7 minuter. Men hinner jag filma lite, 10 minuter. Kan ni få se lite GTA online. Är det tjeje? Får se. Jag vet att det är skakigt här. Det är svårt. Spelar han som han spelar han som håller i kontrollen. Spelar han som han spelar som han spelar som han spelar. Här är en säljbil jag fick av. Fick av Sture. Jag hade ihjäl honom. Så tog jag bilen. Jag har presenter i honom. Så tog jag. Ska vi se om han går och kör här då. Hålla i kontrollen. Håller i mobilen samtidigt och filmar samtidigt. Som jag håller i kontrollen och försöker styra här. Styra här med... Bra, det finns ingen musik på. Kolla här något. Och sen går här. White Ammunition Tea. Yellow Warshock Tea. Nu har jag fått unlock någonting. Unlockat några nya t-shirtar. De ska ju kolla in. De måste kolla in. De vill kolla in. De ska kolla in. Warshock och... Vad var det? Ammunition tea. En vit och en gul. En vit ammunition t-shirt och en... Gul Warshock. T-shirt. Vad är det? Styra. Det blir inte styrt. Så kör vi mot rätt. Fan! Klockan också! Fan också. Jag visste inte klocka. Jag visste, jag kan inte styra samtidigt. Jag försökte tuta här, samtidigt som jag filmade. Det gick ju bra också. Jag försökte tuta samtidigt som jag filmade. Jag försökte tuta samtidigt som jag filmade, men det gick ju bra. Jag hatar att sälja. Jag ska sälja hela bilen. Sälja hela bilen. Kolla, ny crewfärg här förresten. Tuvas crew. Tuvas nya crewfärger. Rosa! För jag är med i Tuvas crew. Älskar Tuva. 8000! Säljer jag 8000. Såhär. Det är busigt det. Så här. Terabyte service. Request och press remark 2. Nu ska jag promota min nightclub. Och jag promota min nightclub. Nightclub lite. Så det blir 10 minuter.
Sostengo. Se me avisa, mi profesor. Cuidado. Stira. Samtidigt. Kom igen då. Spring då, gubbe. Spring då, gubbe. Fortfarande. Spring fortfarande. Spring fortfarande fasen, gubbe. Här, min profesor. Kom igen då. Kom igen då. Tiden går ut. Och så går vi på långt. Så här, låsa här. Det är musik på. Får du få musik på? Får du få musik på? YouTube gillar... Och här var det rosa morgon. YouTube gillar inte musik. Vad har musik på? Wee. Där avslutar vi den här videon här. Mitt i rosa morgonet. Musik.